Kika på det här då. Äntligen har vi en släng åka på här i åsarna. Konstsnö då. Men det snöar lite nu som ni ser. Ja, inte illa. Det har 2,5 kilometer som är riktigt fint då. Både klassiskt och skate. Så nu kan man vara på hemmaplan och träna. Nu är det dags för tävling igen. Jag har ju fått några förfrågningar om att ha någon slags utlottning eller tävling igen då här på vloggen. Det var ju ett tag sedan jag hade det, så nu är det dags. Och efter förra veckans vlogg då jag fick produkter från Gillerén och Vilt, så kom jag på att det kanske vore kul att lotta ut lite köttprodukter nu, framförallt i juletid också. Så kanske man kan få hem några delikatesser. Så bilden ni ser här nu, ungefär en sån låda kommer ni ha chans att vinna då. Det är kanske inte exakt samma produkter, men det är i alla fall 3 olika lådor som jag kommer lotta ut. Och ja, det kan vara lite olika produkter i den då. Här har vi ren chips till exempel. Det kanske finns i någon av lådorna, vad vet jag. Det beror på vad som plockas ihop då. Men jag kan garantera att det kommer bli en väldigt god låda med många delikatesser då. Jag kommer alltså låta ut 3 olika lådor till 3 olika personer då. Och det ni ska göra då, det är att ni ska gå in på Gillerén och Vilts Instagram, som jag kommer länka nedanför klippet, och följa dem. Och så ska ni även svara på den här frågan: vilket var mitt favoritämne i gymnasiet? Svaret ska ni alltså kommentera nedanför här då. Så ni ska in och följa Gillerén och Vilt på Instagram och svara på frågan: vilket var mitt favoritämne i gymnasiet? Så i nästa veckas vlogg kommer jag, bland dem som har svarat eller gissat på rätt ämne, kommer jag lotta ut 3 olika lådor till då. Så enkelt är det. Det är väl en bra tävling så här innan jul, och kanske få hem en god delikatesslåda. Så ni får gissa på. Och precis förklart en sprinttävling, träningstävling då, här i Östersund, som har vi landslag av hårna, så man får lite tävlingskänsla. Det är inte ofta jag kör sprint, men det är bra. Bra att ha det som ett intervallpass liksom, få en bra genomkörare, och sen imorgon är det 15 skate då, så att det är trevligt. 2 sprintkometer. Olle Jonsson och Jens Burman. Nej, nej! Och vad är jag då? Och så har vi Linn Svan här. Jag är distansare och kraschare. Vänta, stanna, jag ska fråga en sak. Om jag säger så här: tror att jag har vunnit en sprinttävling någon gång? Ja eller nej? Men då måste man definiera vad är en sprint liksom. Sprint är en sprint. Alltså, du vet inte vad en sprint är. Jag tror aldrig du har vunnit. Jag tror aldrig du har vunnit. Fel. Det är lika som att jag skulle gå och vinna 5 mil i Kollen. Jag har vunnit en sprint. Var det en som startade? I Hede. Nej. 2000... Jag tror det var 2006 eller 2007. Men vann du finalen då? Nej, men det roliga jag hör till att jag kom dit. Ja. Året innan var det inte sprint. Nej. Då var det distans och då var det skate. Ja, och då... Trodde jag var skate i det året då, så kom dit med skateprylar. Du startade? Så då hade de ändrat till klassiskt. Så då fick jag låna ett par klassiska skidor och sen körde jag i skatejacks och sen stod på den här skiten. Oh, det är det första och sista sprinten jag kommer vinna, tror jag. Men ja, det är imponerande. Ja, det är imponerande. Det kan bli något av dig också. Ja. Det trodde ni inte, va? Nej! Era jävlar. Okej, vad är det som händer, Jens? Duell. Linn Svan versus världens snabbaste sprinter kontra världens snabbaste 5-milsåkare. Mot världens långsammaste. Nu måste jag ha er samma bild här också, ja, först. Vi kör då. Jaha, klara, färdig, jag kör! Det är ju fullt här, hjälp. Thank you.
hör mitt skrik. Det var ju enklare än vad jag trodde. Men jag är skitdålig, jag är skitdålig. Du har ju tävlingslagg. Det har jag inte. Men du är högre. Du är högre i hierarkin än mig hos Fischer. Fan. Det är tredje fall också. Jag trodde jag skulle, alltså jag var på riktigt orolig. Men ska vi köra en start? Ja, kan vi. Kör en start här då, ditåt. Är det 2-0 till Burrito? Vad säger du, Marcus? Det är imponerande. Hade han kört så här på sprinten hade han vunnit. Kommentar, Jens Burman. Världens snabbaste kvinnliga skidåkare. Nej, jag tycker det är fantastiskt att det gick så bra för mig då. Jens, tycker du det är synd att vi ställde in Davos och resten? För då hade vi gått och vunnit det. Ja. Jag är mest nöjd för att med den här formen hade inte ens gått vidare från prologen. Vänta, ska vi göra en sån här? Här har vi en segrare! Hittiri! Ja, men vad skönt för mig. Idag är söndag morgon. Jag ska in till Östersund igen och köra träningstävling. Så att det blir... tidig morgon. Start är 9:30 för mig då. 15 km skate. Så det blir som första racet då efter Bruksvallsloppet. Som inte gick så bra. Jag har ju inte kört så mycket fart nu på ett tag då, utan det är ju mer bara för att få det som en bra, ett bra träningspass. Lika som igår då vi körde sprint. Så att det blir skoj ändå. Så vi ska hoppa in i bilen och be oss till Östersund då. Kika på det här då. Emily bakade saffransbullar igår. Så en sån här ska jag absolut ha med mig och äta efter loppet. Kanske jag ska ta hela påsen. Klussa i mig den här. Då kör vi. Jobbigt. En bra genomkörning. Tätt var det. 2 sekunder efter Björn som vann. Det här är man lite ovan då. Det kändes väl helt okej. Okay, men jag tror jag behöver några såna här race för att komma igång. Man tar in lite extra när det är race då. Så det är härligt. Så vi är väl någorlunda på gång i alla fall. Även om det fattas en bit till toppform. Men det är ju långt till VM i alla fall. Så det är ju tur. Nu ska jag äta bullar. Här har jag glömt att visa. Här står en ny bil. Fast exakt likadan då. En Passat Alltrack. Inga dekaler på den än så länge. Så den ska ju stripas om med lite sponsorer och samarbetspartner. Har vi en takbox här då. Den hade jag inte på förra. Bra bil tycker jag. Därför jag tog en likadan då. Vi har ju leasingavtal då med folkvagn. Så att... det är därför vi som byter bil varje år då. Själv håller jag på att packa. Jag ska till Bruksvallarna på ett läger. Det är inte hela landslaget som är där då, men några då. Det vart ju som sagt inga tävlingar för Sverige då innan jul. Beslutet kommer tidigare i veckan då. Och det är förstås tråkigt, men samtidigt förstår man ju beslutet som har tagits. Så man får acceptera det helt enkelt. Det är ju som det är just nu och det... ja, bedömningen var ju att det var det säkraste för tillfället då, så att det köper jag. Sen såklart vill man ju att tävlingar ska komma igång så fort som möjligt, men det måste ju ändå kännas säkert och tryggt om man ska iväg. Och ja, det är väl framförallt resande och allt sånt där som man kanske måste se över. Det känns både tråkigt men samtidigt som det rätta, så ja, jag vet faktiskt inte vad som är rätt eller fel. Det är bara att gilla läget, så är det. Men förhoppningsvis så går det väl att få till någonting. Men det är ju VM som är stora målet, så man får ju tänka att det är ju det som är
det viktigaste och det är det man måste sikta på då. Men denna veckas vlogg är slut här, så vi syns nästa vecka. Och kom ihåg den här tävlingen då, då ni skulle gissa på mitt favoritämne i gymnasiet, så kommer jag dra en vinnare i nästa veckas vlogg utav tre olika lådor med delikatesser då, som tre olika personer kommer vinna. Så prenumerera på kanalen så missar ni inte nästa veckas klipp. Ha det bra, hej då!